Nu åker vi nämligen till Jönköping och vinnaren i sömn-SM. Vi har ju snackat upp det här några gånger i Efter Fems historia, får vi säga. Det har verkligen snackat upp. Det fascinerar ju. Det gör det verkligen. Det är många som har skrivit om det och rapporterat om det. Ni som har missat det, här är till exempel en text från Svenska Dagbladet. Som då, är du en trött jävel? Bra, då kan du vinna ett SM-guld. Det handlar om att deltagarna får 10 timmar på sig att sova så bra de kan i en hotellsäng. Och då med hjälp av mätverktyg, någon sorts klocka tror jag, så bedöms djupsömn, drömsömn och lättsömn. Vaknar då blir det minuspoäng, det är OSIS. Och tävlingen skedde alltså under gårdagen. Vi har ju uppmärksammat det här också. Till exempel pratade vi med en av finalisterna, Etia, som kunde bli Sveriges största sjusovare. Ja, igår pratade vi också med en finalist. Igår och i fredags så tror jag också vi pratade upp det faktiskt. Ja. Men det har ju varit kval i varje län och så var då finalen bland ett gäng igår i Stockholm. Och låt oss titta på vinnaren. När han är, nej, just det. Här är finalresultatet först. Okay. Ja. Mattias Karlqvist från Jönköping, vinnaren. Djupsömn, 121 minuter. Remsömn, ingen aning vad det är. Jo, men det är då man... nu ska vi se. Nej, nu kommer jag tjejgissa. Ja, jag tror gör det. Man drömsömn. Okay. Alltså, då man drömmer. Okej. Okay. Ja. 192 minuter. Han drömde bra där, Mattias. Lättsömn, 287 minuter. Vaken till noll. Han vägrade vakna. Han sov. Det i ett svep. Jajamän. Och wow. Nu finns han med oss, segraren i sömn-SM, Mattias Karlqvist. Stort grattis till den här triumfen. Ja, hej. Tack så jättemycket. Trodde du det när du växte upp, att du skulle sluta med ett SM-guld i sömn? Nej, jag trodde ju inte det. Det kan jag ju erkänna. Men nu vaknar du ju då utvilad och glad, antar vi. Eller hur känns det när man har vunnit det här mästerskapet? Jo, nej, men det känns kul och det känns bra. Så ja, bara glad. Men du, vad är nyckeln då? Vad är nyckeln till att du är så bra på att sova? Nyckeln, ja. Bara ta det lugnt. Så, ja. Mätt och glad och ja, bara ta avslappnat. Mätt och glad, den är bra. Att man käkar ordentligt innan sommar. Men innebär det också att du är allmänt så här harmonisk i livet? För har man mycket att tänka på, då kan det vara lite tufft att sova. Ja, nej, men ja, jag är avslappnad och lugn och bara chillar. Det är strålande. Du, vad väntar nu? Nu seger SM. Tar du större steg nu ut mot Europamästerskap, världsmästerskap och så vidare? Ja, vem vet, man får la se, men jag har ju sagt till dem att jag kan ju utmana ju nästa år på Scandic om de kör igen istället. Ja. Vi får se om du försvarar din titel. Precis. Helt enkelt. Ja, det var ju min tanke. Ja, grymt jobbat Mattias. Stort grattis till SM-titeln. Vi ser fram emot när du ska följa upp det nästa år helt enkelt, ja. Om det blir någon världsmästerskap och så vidare. Ha det gott! Ja. Tack så jättemycket. Hej, hej. Att man är lugn och trygg och harmonisk, det känns som ändå som nyckeln.